1147, summan av tre på varandra följande heltal är alltid delbart med tre. Visa med eget exempel att detta är sant. Ja, det kan vi se. Tre på varandra. Så vi tar A. Till exempel vi har 4 är där med 5 är där med 6. Det är det 15. Och det kan man dela det med 3. Och vi har 201 är där med 202 är där med 203. Då har vi 606. Och det är 12. Det kan man dela det med 3. Ja. 1966, 1967 är där med 1968. Det var stort. Jag använder mina räknare. 1966 plus 1967 plus 1968. Så det har vi 15. Och det kan man dela det med 3. Ja. I B, jag skulle ge, förklara varför detta är sant. Jag kan förklara genom att säga så här. Jag har ett tal. Och det nästa måste vara x plus 1. Och det måste vara, det nästa är x plus 2. När jag förenklar den, då har vi 3x är där med 3. Och sen ser du att om jag kan faktorisera den, 3 multiplicerar med x plus 1. Kanske det är lite svårare just nu att se. Men därför jag har 3 hela tiden där. Därför den 3 betyder att jag kan hela tiden dividera vilket tal som helst med 3. Därför jag har 3 utanför parentesen. Ja, det är lite överkurs just nu, men när ni kommer till algebra så kommer ni förstå den här.